Lucka. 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 15. 15. 15. Vad är det för dialekt? Ingen aning. 15. Jag har ingen aning om det. 15. Någon karaktär på TV typ. Okej. Okay. Ja. Vi kör. Välkomna till lucka 15. Välkomna. Vi har dagens paket med oss. Ja. Dagens tävling och erbjudande hittar du i länken här nedan. Men först och främst, ett rim. Ja. Hoppas jag på. Alltså jag syns ju knappt. Hon har ju håsat upp det här och sagt att det är det bästa rimmet på hela julkalendern. Nej. Så vi får se. Nej. Får se. Kör nu. Okej. Okay. Det är inte bra. Här har tomten inte varit så dum. För här kommer något i 27 tum. Vad som finns i detta etui är lite av ett mysteri. Här lever hög hertz och låg MS i harmoni. Har du bra energi och rätt strategi så kanske du kan gissa att detta är ett paket från MSI. Tack, tack för mig. Jag är så stolt. Men så stolt. Helt okej. Okay. Ja, den är helt okej. Okay. Ja, och just öppna den också. Ja, jag kanske hjälpa dig med. Ja. Help! Ah! What? En MSI Optics. Långt namn. G273QF. Ja, den där ja. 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 Den är som rullar av tungan så enkelt. Så det är en 27-tums 1440p. Yes. Ja. Och idag så lottar vi ut två stycken sådana här. Två lyckliga vinnare. Så klicka på länken i beskrivningen. Och kolla in dagens erbjudande också. Ja. Ja. God jul. God jul. I förskott. I förskott. Hej då.